Det har regnat i ett par dagar nu, så vi har inte kunnat vara ute, eller ja, vi har ju varit ute lite i regnet och sådär. Men man har inte riktigt kunnat vara ute och mysa i regnet i och med att det har blivit så himla kallt. Och sen så regnar det hela tiden och ja, jag hade faktiskt tänkt att uppfylla en av mina drömmar sedan jag var barn. Jag tänker bygga en koja här. Här i stora salen där jag tillfälligt sover nu eftersom jag renoverar mitt sovrum. Här hade jag tänkt att bygga en koja och spendera dagen med att mysa, käka gott, dricka gott, kolla på någon bra film och bara få bädda ner mig i värmen, för att det är rätt kallt ute. Jag tror det är bara typ 13 grader. Det känns nästan som det är höst ute. Så jag tänker att vi bygger en koja här och ser till att ha en riktigt mysig dag trots att det är regn ute. Ska vi mysa? Ska vi bygga koja och mysa? Jo, vi bygger en koja och myser, nytt. Jag har förberett här med 4 stolar, en liten filt, sen så har vi massa filtar i soffan, här sover Alvin nu för tiden, lite kuddar, lite soffkuddar, här har ju någon Osiris som har varit och röjt. Det här är gardiner, jag vet inte om jag ska använda dem eller inte, vi får se, men jag köpte dem second hand igår i alla fall. Och de här lakanen, jag har... Är det 3 lakan jag har köpt? Ja, 3 vanliga vita lakan. 35 kronor styck. Köpte allt second hand så att vi ska kunna... Hallå snygging! Hur sitter du egentligen? Börja med att ta bort de här, för de behöver vi icke. Holy macaroni, vad tunga de var! Då börjar vi att göra så här. Vi ställer stolarna på varsin sida. Så lägger vi ut en picknickfilt som underlag. Herregud, vad mysigt det blev. Det ser ju jättefult ut så här på utsidan så. Men det är inte det som spelar någon roll, för det är insidan som räknas, eller hur? Det här kommer bli så mysigt att spendera dagen inomhus i regnet. Eller ja, regnet är ju utanför, men få sitta här några timmar, käka lite gott, dricka lite gott, kolla på film där och bara mysa. Ska du vara med och mysa med mig sen? Ska du det? Jag har laddat upp med lite snacks här också. Vi har popcorn, vattenmelon, hallon och pistagenötter. Och så har jag en skål med hallon till Alvin. Nej, hallon, vad säger jag? Vattenmelon här till Alvin också. För han ska också få, det är klart han ska få smaka också. Den här delen av videon är reklam för Fanta Sverige. De har lanserat en ny smak som heter Fanta Watermelon Zero. Det är en Fanta med smak av vattenmelon, och obviously. Det är ingen socker i, och den finns ju som sagt att köpa på vanliga svenska livsmedelsbutiker. Den är faktiskt supergod, och jag har fått äran att smaka den här innan andra. Och den, den smakar fräscht tycker jag. Det här är deras nya smak, men den kommer stanna på marknaden så att den kommer finnas att köpa. Och jag känner att den passar perfekt till sommaren och till snacks här. Vill du ha vattenmelon? Ska du smaka vattenmelon? Åh, varsågod! Kolla här, Alvin! Här
här har jag köpt till dig. Oj, vad är det här? Oj, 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 vad mycket. Här är lite dentalsticksaker. Och så har du fått beef jerky, fast anti-vegansk. Och så har vi fyllt på den här det som vi fyllde på. Vill du smaka på den här? Potato. Allt Alvin äter är som sagt veganskt. På grund av hans mage och magsjukdom. Oj, vad är det här? Vill du ha den? Kan du få den? Oj, vad gott. Jag har fyllt på Alvins godislager. Jag brukar alltid fylla på det när jag beställer mer mat till han. Nu kommer vi testa ett nytt foder för Alvins foder som har funkat sjukt bra för honom och hans mage och matsmältning och allt sånt där. Det har typ, de har ändrat ingredienser i den och därför har de inte tillverkat tillräckligt med säckar. De senaste två gångerna jag har beställt mat till honom så har hans foder inte funnits. Nu ska vi testa det här istället. Åh, herregud. Beneveo tror jag heter. Sådär ser den ut. Och som sagt så är hans foder veganskt också, för det är det som funkar för honom. Vi smakar en sån. Får du ha en sån? Det är klart vi ska ha en sån. Det här är med banan och jordnötssmör smak. Ja, de tycker du är jättegoda. Sitt. Bra. Kan få vackertas? Bra, duktig, varsågod. Oj, vad den där var god. Vad är din god älskling? Älskar posen. Så här ser då kojan ut efter att Osiris har fått leka i den. Well, inte lika fin som den var innan. Men man ser att hon har haft kul i alla fall. Hon har bara rivit hela skiten. Bra att hon fick leka i den innan det ska packas ihop. Det här måste jag verkligen göra flera gånger. Det var så himla mysigt. Och Alvin har tyckt om att ligga och sova i den här kojan och så. Men jag måste tvätta. Jag måste köra. Det är ju så här en typisk fixardag idag. Det ska tvättas, det ska städas. Jag har ett tips till er. Äger ni inte en sån här så måste ni göra det om ni har pälsdjur hemma. Det här är på riktigt den bästa uppfinningen jag någonsin testat eller haft eller vad man ska säga. Den är så sjukt bra när man ska ta bort hår från soffor och ja, sådana här möbler som är lite svårare att få bort hund- eller katthår från. På den här soffan så kan ni se att det är rätt mycket hår. Alvin tycker om att ligga på den här soffan. Och det är så smidigt. Man drar bara den här över soffan, soffkuddarna. Så samlar den ihop allt hår. Och det blir rent och fint. Och alltså, det är inte ens en dammsugare kan göra så här bra. Och det är så satisfying att bara ta bort allt hår. Man bara ser hur det formas mitt hår. Jag älskar den. Kolla! Vad fint och städat det har blivit nu. Det enda som behövdes var att ta bort kojan och ta bort lite kläder och så. Jag ska passa på att dammsuga i det här rummet för som ni kan se så är det en Alvin som har hårat väldigt mycket här. Och i och med att det är jag som har bott i stora salen så kör jag dammsugningen här. Vi dammsuger ju obviously våra egna rum själva för att det är... Ens egna rum får man ju ta hand om själv. Medans resten av alla allmänna ytor brukar vi städa tillsammans. Okej,
Det slutade med att jag tog typ hela husen ändå, förutom deras rum. När jag väl var igång så kunde jag inte sluta, och jag såg bara liksom hur dammigt och skitigt det var överallt. Så att jag kunde inte låta bli. Nu är det färdigstädat för mig i alla fall. Jag har plockat undan mitt. Jag vet inte vad vi ska göra, jag tror vi ska ut på en promenad, jag och Alvin. Klockan är, oh jäkla, 5:10. Shit. Måste ju laga någon mat ikväll också. Vad ska vi laga för mat då? Okej, jag har en matlåda, men jag skulle behöva göra en matlåda till imorgon också. Jag tycker det är så himla svårt att veta vad man ska äta för någonting. Alvin! Hej! Du? Ska vi gå ut på en promenad? Ska vi göra det? Ja, det är klart vi ska göra det. Åh, vad kul! Oj, vad mysigt. Vet ni vad? Det finns så sjukt mycket broms här där jag bor. Jag trodde det skulle bli jätteproblem med mygg och sånt. För man har ju hört att i Norrland är det ju mycket mygg. Nu är vi ju inte liksom långt upp i Norrland. Vi är ju i mitten av landet. Men jag trodde verkligen att myggen skulle bli det värsta problemet. Men nej! Bromsarna, det är riktiga jäklar alltså. Det finns ju en del mygg här vid huset. De kommer ju på kvällarna. Och såklart, ju längre ner mot sjön man kommer, desto mer mygg finns det ju. Men myggen har verkligen inte varit ett problem. Jag har satt på mig min myggolja och då har det funkat hur bra som helst. Däremot, bromsarna. Hörru! Alvin, kom! Du hamnar på efterkälken här. Du bara står och käkar gräs. Nej, men bromsarna är hemska. De är överallt och ingenstans. Och jag tror, alltså de måste ju typ ha bon i närheten av huset. För det är så mycket bromsar där ute. På framsidan av huset och när man går den här grusvägen ner mot asfalterade vägen. Det är så mycket broms där att det går inte ens att gå där, för man blir biten hela tiden. Och jag har ju redan 1000 bett från loppor, och alla de här tidiga betten har ju blivit jättefula R som jag inte vet om de kommer försvinna eller inte. Och jag känner att jag verkligen inte har lust att få fler bett. Så därför på dagarna brukar jag och Alvin gå promenaderna här på min äng. Där uppe i huset som sagt, och min äng sträcker sig ända ner till de där buskarna där nere som ni ser. De där buskarna. Vi brukar köra dagspromenaderna på ängen. Sen på kvällarna när bromsarna har gått och lagt sig. Då kör vi längre promenader. Och då är det skönt att vara ute. By the way, ser ni solen är framme igen? Det har regnat hela dagen fram tills nu. Hej. Håller du på att käka gräs? Håller du på att käka gräs hela tiden? Du är en riktig gräsätare du. Ja, det är du. Här inne växer det som 17. Det är som en djungel. Damn. Tomaterna är på gång. Här har vi massa tomatplantor. Men de här tomatplantorna, de ser inte ut att ha några tomater på sig. Så det här kanske vi borde rensa ut och skita i. Djungelgurkorna har växt väldigt mycket. Men jag ser inte något tecken på... Jo, där uppe är en liten blomma och där en liten blomma. Och där också. Okej, nu ser jag lite få blommor, men jag vet inte om det kommer bli någonting av det här. Melina har rensat lite ogräs här i pallkragen. Och den också. Nästa gång jag ska klippa gräsmattan så ska jag lägga på mer gräsklipp i de här. Här däremot, vi har 3 paprikor på G. De är jättestora och fina, så kolla. Wow. De ska bara bli röda, sen är det dags för dem att skördas. Och här har vi en djungel av zucchini tror jag det är. Här kan man faktiskt se att det är zucchinis på väg. Heter det zucchini? Det går ju inte superbra med odlingarna faktiskt. Men jag känner så här, det är första odlingsåret. Man lär sig av sina misstag och sådär. Och nu har vi lärt oss massa saker från i år. Till nästa år. Ja, jag tycker det är bara kul. Även fast man kanske misslyckas med saker så har man ju ändå lärt sig någonting av det. Det är många som har undrat varför Solomon och Melina är med så lite i mina vloggar. Och det är ju för att vi bråkar typ hela tiden. Förlåt mig, men jag
Jag är ju lite irriterad över att så fort de inte syns tillräckligt mycket i mina kanaler eller om jag åker iväg någonstans eller om de åker iväg någonstans så tror folk att vi bråkar. Jag är ledsen att behöva säga det här till er, men vi bråkar aldrig. Vi har inte bråkat en enda gång sen de flyttade hit. Jag kan förstå att folk är intresserade av drama och att man vill att det ska hända dåliga saker för andra människor än sig själv. Men nej, alltså på riktigt, vi har inte bråkat en enda gång. Det är klart att man har varit lite irriterade på varandra, alltså vissa dagar och sådär. Det är så det är att bo med andra människor. Men nej, vi har inte bråkat. Varför de inte har synts så mycket i mina YouTube-videor är för att de har varit bortresta för det mesta. Och jag har varit själv hemma. Och när de väl har varit hemma så har det blivit att... Ja, det har bara inte blivit att man har filmat dem. Och så har jag känt ofta att när jag vill att prata med er eller liksom visa er någonting eller bara få prata med er, då brukar jag gå undan för att slippa massa barnskrik i bakgrunden. För jag tror inte heller ni är så jätteintresserade av att höra barn skrika. Så när jag vill prata med er, då brukar jag gå undan för att liksom få lugn och ro och kunna prata med er. Jag har också lite svårt att koncentrera mig när det är så mycket ljud i bakgrunden. Jag måste ha det så här lugnt för att jag ska komma ihåg vad jag ska säga typ. Det är bara så det har blivit. Det har inte varit medvetet. Det är inte så att vi har bråkat och det är inte så att vi är ovänner eller att vi hatar att bo med varandra eller sådär. Det har bara blivit så. Wow. Den ser jätteliten ut på bild, men den är rätt stor i verkligheten. Det här är första natten som det är rätt mörkt ute. Vi har inte haft det så här mörkt, utan det har ju varit jätteljust hela nätterna. Det är ju inte helt mörkt, såklart. Jag ser ju väldigt tydligt överallt, men det är betydligt mycket mörkare än, än vad det har varit de tidigare dagarna. Det känns lite tråkigt, för ja, obviously så är vi ju på väg mot mörkare tider nu. Jag vill bara att de här nätterna ska fortsätta vara ljusa och härliga. Klockan är 12:30, jag sitter och jobbar för fullt. Jag är alldeles strax klar så jag ska gå och lägga mig sen. Men jag vill bara passa på att säga tack så jättemycket för att ni har kollat. Jag hoppas ni tyckte den här vloggen var rolig, det är inte så mycket som har hänt typ. Jag har städat och fixat. Men jag hoppas att ni gillade den här videon ändå. Så hörs vi igen i nästa video. Bye bye!